Jag måste fråga dig som är smartare än vad jag är. Jag har hittat en fantastisk sida, trodde jag. Men jag har hittat här, tror jag. Nu ska vi se. Det är... man använder det som heter endpoints och så vidare och så vidare. Och... här står jag. Spark är ett JavaScript-bibliotek för att komma åt linked data som använder SparQL endpoints. Och då så ställer man då frågan här till Wikipedia, alltså antingen tror jag via den där databasen exporterade, så frågar du vilka är, ge mig huvudstäderna och lat och lång. Kollar man på frågan då så är det, det där, nu är jag för dålig på sådär, men det är, här har du då frågan, select namn lat long och hämta ut dem där. Och sen så, sånt där som jag antar att du gör i sömnen, så lägger han ut det på en karta. Här. Kunde man ju få zooma in. Ja, så då skartar en kartobjekt och så lägger ut alla här, va. Det är ju pang på. Och går vi och kollar i Wikipedia. Belgrad. Så tror jag att de har, ja, nu kommer på svenska. Men du får upp här ändå då. Det är det här som kallas infobox. Vi går till Schenglish. Och det är den som jag tror de har som datakälla då, så att säga. Så här har du Belgrad. Och då ska det bestå att det här är en huvudstad. Ja, det kanske gör under ytan. Men det du har här är ju då 44, 49, 20, 28. Fan håller jag på med? Ja, det kanske är olika format. Det har ju massa olika dataformat. Så då gör man det på det här sättet. Och det som vore sexigt nu då, det är ju att det här tror jag heter då en infobox. Edit. Här, infobox. Och då ligger de här sakerna i den. Population, time zones och så vidare. Och då blir det sökbart. Och det jag ser framför mig då, det är ju att alla socknar. Finns ju då upplagda i Wikipedia. Och de finns ju också upplagda med sånt här, va. Hälsingar, Kyrkby, Härad om det finns. Så då skulle man kunna ställa frågan till dem. Jag har någonstans, har jag. Jag vet inte var jag har lyckats gömma det någonstans. Där. Här är nog infobox Sverige ute ifrån den här DP-pedia, den här som är liksom där man extraherar ut allting. Så de har 2420 poster med landskap. Och
Så ser man att vi inte är mappade då. Och det här, då finns det ju latt lång yta, befolkning och så vidare. Och det man borde bygga upp då är ju att man bygger upp. Det här kan man ju då hämta ifrån Wikipedia, men då i Wikitri så borde vi göra liknande såna här och lägga upp alla källanvisningar, va? Och det är så här name pair, så då borde man ha domstolsforskning, bla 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 och så vidare, va? Så då skulle man kunna fråga Wikitri att är jag på en speciellt ställe, vilka källor är det som gäller då? Och då skulle man ju också kunna nu vet jag fan inte vad jag är. Då skulle man ju också kunna visa upp det på karta, va? Ja, nu är det snurr här. Så skulle man kunna fråga vilka län finns och så visa upp dem med en koordinat och sen kunna ha en sån här klickbar gubbe här. Där man får sin... Det skulle ju vara skitsnyggt att få ett kartinterface till kyrkgrejerna. Man skulle väl gärna vilja ha sockengränser och sånt, va? Ja, det känns lite spännande att det är... Det här Maldistrikt är nästa nivå då. Det är något nytt som kommer 1 januari. Då håller man på med distriktsartiklar då. Men jag är inte säker på att de gör rätt då. För de tar bara med de här grejerna. Men som släktforskare så skulle man ju vilja ställa frågor. På att vad finns i det här distriktet, vad finns i den här häraden och så vidare, va. Sen är inte jag säker på om en härad består av flera socknar eller en socker kan tillhöra två härads. Men jag tror att de kan ha tidsparameter har det, va? Så här kan vi nog göra. Så har vi Järvsö. Där. Då kan man gå ner och titta på Järvsö församling. Och församling och socken är, som jag uppfattar, ganska lika. Och då kan man gå ner och se här att överordnar att den tillhör en kommun och så vidare. Att den tillhörde Järvsö kommun fram till 1970 och då var det Ljusdals kommun och så vidare. Va? Ja, förvirrad tanke. Men det känns lite spännande alltså. Det är lite spännande det här med att kombinera olika datasätt. Men det gäller ju att bygga upp det då i Wikitri på rätt sätt. Så vår tanke nu är då att jag började med det här. Att man skrev administrativ församling. Här har du länkar till, det är ganska omöjligt om man inte kan Sverige då. Så att man ska hoppa till Hälsingland socknar har de då på... anbyta forum. Sen så går man till bygdeband som är lika bra det. Det innehåller ju alla eller kartor. Men de ligger ju på kommunlän då. Församling, kommunlän. Och det är för hur församlingen såg ut 1990. Men det är ett galet jobb de har gjort upp. Och det är liksom minsta lilla sketenort här då. Brunkas, Buans, Busk. Och det verkar vara hela Sverige. Per, Hans, Ulvås och så vidare, va. Och här har du då sjö, vatten och tätort. Jag tror de har något mer. Så det är på gårdsnivå här, va. Gård hemman, ja. Då kan man alltså klicka på basta och så ska man då komma till den. Då har de nu gått över till att köra Google-kartor då. Och ja, förhoppningsvis kommer de att lägga ut
prata med gubben. Och då ska de fundera på, då kan man ju gå in och titta här. Så det är ju säkert den där jäkla gården då. Som är basta. Så det vore ju... Ja, spännande. Och vad lägger vi på mer då? Sen så lägger vi på porträttfynd. Har jag gjort. Wikipedia, det är ju vanligare. Ortnamnsregistret är något galet, gammalt. Någon människa har suttit och skannat in för alla jäkla saker. De ligger då på socken... Tingslag, eller vad är det härad va? Vid någon tidpunkt i världen. Här har ju de liksom att Abrams, det är någon gubbe som har skrivit det namnet. Och så har han skannat in. De har skannat in något kort som han har skrivit. Nu är min Mac trött här, känns det som. Så det är gigantiskt. Och så har han skrivit någon sån här kryptisk anteckning här då. Grisvik, Järvsö, Socken, Abrams, Källa, Nils-Erik Eriksson, 1935. Så det här var något jobb de gjorde på 80-talet som jag inte visste om då. Och sen det som jag har hittat är jättespännande. Det är, fem researcher bara, porträttfynd. Där har vi hjälpt en kanadensare och 5 timmar senare så går jag in och söker på där de var och hittar bild. På hans ättling som han inte visste ens var han kom från i Sverige va. Så det här har jag gjort en sökning då på Järvsö i Hälsingland. Så får man upp de bilderna. Så det borde ju kunna gå att sy ihop de här också. Det är ju lite, det heter väl mashup i den fina världen va. Det är ju en lösa lokal grej. Men det vore ju smart att ha alla de här källorna. Ha någon typ av att det här är... beskrivning, det här är ja, någon typ det här är ju alltså att söka på Järvsö och så får man upp det här med jag kan visa, då får man ju upp alltså hur de hänger ihop tidsmässigt men vad de gör också, Riksarkivet som är så jävla snyggt, det är att de har kopplat alla sina dokument och arkiv så här får du upp arkiv serie, karta, det är vilka arkiv som finns, arkivbilder. Så du kan se alla som har någonting med Järvsö att göra. Men du har även det de har indexerat då, folkräkningen. Och så här hade de bara 3 stycken 1860 då. Men då kan man se att Olof Markusson, han är ju alltså i Jämtlands län också. Så då kan man alltså titta på honom så... bor han nu, han är född i Järvsö men har flyttat till Jämtland och det här borde ju också vara strukturerad information va? Så det är ju spännande vad de, att kunna knyta ihop det här va. Kan vi se vilka som har tagit sig ner till Skåne. Det här det är sådana som är födda väl i Skåne och flyttar upp dit då. Så det är spännande information va. Det här kommer man väl inte åt. Men det kanske blir att de släpper fritt. Vad vet jag. Det som jag är inne på nu då som man borde ha. Det är att vi har tittat på att göra en här, jag tror att man måste, det här är ju bara text då, det är bara vanlig text. Så har vi gjort den. Och det vi gör egentligen är att vi inte har den där utan vi gör så här. Så då blir det en inklod på den. Och då får vi kategorier och vi får en sån här headertext som vi ändrar på ett ställe då. Det är ju snyggt. Och det vi har börjat titta på om vi ska göra då en... Eller vi måste göra det. Men jag måste lära mig mer. Att vi gör att vi får lite Wikipedia-layout då. Så det här är bara en dum tabell. Men då skulle man ju ha de här som parametrar som sen går att fråga va.
Och bara då skulle ha olika typer eller vad man skulle ha. Nej, förvirrade tankar från en förvirrad hjärna. Men Wikipedias sätt att skapa datamängder borde ju väldigt snyggt va. Och det är sockenkod och det räcker ju egentligen för att ställa frågan då i... I den här va. För här har du också sockenkod. Det här är ju datamängden socken Sverige då. Där har du sockenkod. Det finns 2414. Så då skulle man kunna joina på den. Och då får man ut... Ja, det vet jag inte om det är så bra släktforska. Men du har latt och lång i alla fall då. Och vad du har i den här egentligen, om de gjorde det rätt. Nej, nu ska jag inte bort från den här sidan. Det är ju att du har, ifrån den 1 januari nu, så har du distrikt som gäller i Sverige. Då. Så befolkningsräkna, säger man. Räkna, mäta befolkning gör man på distriktsnivå och inte vid församling. Då. Det är något man har infört. Ja. Förvirrad, men det känns som det finns ett håll att springa åt i alla fall. Och sen koppla på det med kartinterfacer. Det vore ju sjukt sexigt.